Först så ska vi ta oss till Ljungby där en kvinna har avlidit av brännskador efter en lägenhetsbrand i Ljungby, alltså på annandagens kväll. Polisen fick larm om branden vid klockan 18.30 efter att elden brutit ut i en lägenhet på andra våningen. Trapphuset var rökfyllt när räddningstjänsten kom fram och rökdykare genomsökte fastigheten. En kvinna fördes direkt med ambulans till sjukhus och vid 22-tiden på kvällen så meddelade polisen alltså att kvinnan hade avlidit av sina brännskador. Enligt tidningen Smålänningen så ska branden ha startat genom att en fåtölj fattade eld i kvinnans lägenhet.